asiatiskt, snacks, godis. Vi tar den här först. Banan. Jag gillar inte banan jättemycket, men den smakar gott. Det luktar gott. Jag trodde inte den här skulle smaka gott. Men gott. Smakar bara lite, men det är okej. Smakar inte jättegott. Smakar gott. Jag gillar inte räkor. Sitta tre. Eller två. Det luktar mycket banan. Choklad. Nu är de här sista.